Och det jag vet du ser mest fram emot idag, Sebastian Grönlund är här och lagar norrländska delikatesser. Alltså det är så gott. Och du var också provsmakat. Jag vet. Det finns lite kvar. Sebastian, Trähotellets stora tillgång. Vad bjuder du på när folk kommer dit? Och det är ju från hela världen som gästerna tar sig hela vägen upp till Boden där Härads. Ja, alltså det är... Harads heter det, förlåt. Harads, världsmetropolen. Det som vi bjuder på, det är ju som sagt uteslutande viltkött. Det som finns i skogen. Och för många av gästerna som kommer, de har ju aldrig prövat det förut. Mm. Så att det är en liten utmaning för oss att få någonting sånt, så smakrikt att alla ska tycka om det. Och det är inte så svårt i det här fallet. Eller? Ja, jag vet inte. Det får ni avgöra sen om ni tycker om det. Du har omedelbart satt oss i arbete här. Vad är det Steffo ska göra för väldigt komplicerat här? Ja, nu håller han på att skiva ett whiskygravat reninnanlår som vi lägger upp på det här renhornet. Och så ska det på med lite sockrade lingon, en pepparrotskräm och krasse. Har du tjuvsmakat? Ja, men man måste checka en gång till om det var likadant. En hel sån där bit har redan försvunnit. Riktigt gott där alltså. Har du ätit upp en hel bit? Ja. Det var en liten bit bara. Och så lägger jag upp det här på renhornet då. Jajamän. Och så bara utan att drälla ska du då lägga på lingon och pepparrot. Man får inte drälla? Nej. Du, hur whiskygravar du då? Lika delar salt och socker och så en gnutta whisky. Man ska inte tjolva till det så mycket. Som är av det rökiga slaget, yes. Känner jag. Yes. Väldigt gott. Det ska vara lite rökigt. Mm. Just det här, det är en Laphroaig som den här är. Den vanliga tioåriga va? 16. Gör jag rätt, Sebastian? Jajamän. Fast nu tror jag att jag goofade lite på slutet där. Fan, ja, men det... också. Förlåt. Oj, massa svor i tv, det ska man inte göra. Ja, jag får göra en... Vi låtsas att den där är här. Och det är ju det där fiskchipset som du ska göra. Hur går det? Är skinnet inte riktigt helt? Nej, det är inte riktigt helt faktiskt. Nej, jag gjorde fel. Gjorde jag. Vad ska hon göra med det där sen då? Ja, det där ska bli ett fiskchips som vi ska dekorera en gakko-taco med. Va? Heter det gakko-taco? Gakko, det är som ett mjukt tunnbröd. Och det gör sig bäst om man får grilla det över öppen eld och äta det direkt. Nej, det gick inte så bra. Jag blev nervös. Du håller på att slakta det där. Ja, jag vet. Det är förskräckligt. Jag tror att du kan bara ta den där lilla biten istället. Nej, nu har jag gjort. Nu ska jag göra det här. Jag måste ju ha upprättelse. Ja, och fiskchips alltså. Jajamän. Vad är storsäljarna där uppe? Vad tycker du? Alltså, jag tror röding. Röding och ren. Det är det som de flesta... De flesta tycker om. Serverar ni maten upp i trädet också? Då? Nej, alltså vi har ju ett pensionat, ett gammalt pensionat som där vi checkar in gästerna och där vi även serverar maten. Så att själva trähotellrummen, de är ju en bit upp i skogen. Du, det här ser ut att bli 100% drällfritt. Men du, det här är 10 av 10. Sova upp i träden då? Ja. Vad ger det? Hur menar du? Sover man bättre? Eller liksom, det måste ju gunga en del, eller hur känns alltså, det? Jag tror ju att bara man får sova uppe i träden där, att man blir så lite lugnare. Och du har ju hela utsikten, så du ser ner till Luleå älv, skogen och allting. Mm. Norrskenet. Så att jag tror att allting har en ganska lugnande effekt. Och så att du är i skogen och det är helt knäppt tyst och det är ju lugnet själv. Vad gör du? Vad steker du från? Nu håller jag på att steka en älgkalvbiff. Som, det är som varmrätten och den serveras med en stuvning på brysselkål, rökt sidfläsk och mandelpotatis. Oh. Och så lite karamelliserade äpplen till det också. Är lite olja på det här och lite salt? Är det stämmer det? Ja, precis. På skinnet där så oljer du bara lite grann. Oj, ja. Sådär. Och så kan du salta. Så, jag skulle lägga på lite grönt också. Så var det. Och så faktiskt den där rödingfilén som du fick ut. Du kan lyfta av den för att den ska inte bakas av. Nähä. Precis. Och så viker du över det där smörpappret. Och så plattar du som till den så att den är helt slät. Ja, du flyttar in den lite grann. Är du ute och skjuter björnen själv? Nej, inte, jag har inte tid, vet du. Livet som kock, det är ganska hårt. Det blir många timmar på jobbet. Men hur kom du in på kockbanan då? Berätta. Jag halkade nog in lite grann på ett bananskal. Så jag lyckades komma till restaurangprogrammet i Boden.
tack vare fantastiska lärare så fortsatte jag även karriären efteråt. Så direkt efter examen, när man kommer ut från skolan, man är som en tvättsvamp. Man vill bara suga åt sig all information. Man vill lära sig så mycket som möjligt. Och jag kände att just då i Norrbotten fick inte jag den möjligheten, så jag flyttade utomlands. Så först får jag till Kanada och stannade där i nästan 2 år. Och sen därifrån får jag till Nya Zeeland. För att även om vi försökte skryta lite med att du är först i svensk TV, du har ju varit med i internationell TV också, eller hur? Ja, men det är ju tack vare Tree Hotel. Att vi har ju mycket internationell media som kommer dit. Och det är journalister, tv-team, bloggare, you name it. Men det är inte lika kul som här, va? Nej, men det är ju inte Steffo igen, herregud. Du, får jag fråga en sak? Ja. Var det så här du hade tänkt ungefär? Ja, det där är 10 av 10. Något tjocka skiva. Men det... Du nämnde inte tjockleken på skivan. Nej, men jag tänkte att du skulle säga hur jag hade gjort. Så det här är en... Ni kör såna här uppläggningar? Med... Man kan få, ibland. Vi varierar ganska mycket. Så det här är en perfekt aptitretare innan maten. Så det här är väldigt mycket smaker. Det blir som en riktig käftsmäll. Sätter man upp på ett sånt här surdegsbröd. Vill du prova? Ja, jag tänkte bara montera... Det är ändå fredags, fast det var gackos då istället. Ja. Hur mycket... Gacko, eller så ska du ha i botten här ungefär. Då har du den där dillmajonäsen. Du kan köra en. Jag säger stopp om du börjar trycka ut. Du har pepparrot i den här smeten. Det där blir skitbra. Pepparrotskräm. Ja. Jajamän. Det är pepparrot i den. Yes. Det var hur gott som helst. Och så drar du över... Någon matsked eller sådär. Ja, det där blir jättebra. Och då är det där gravad, björkgravad röding. Vad har du för rutin då? Går du ut och plockar örter och så där dagligdags eller i skogen också? Eller? Nej, alltså vi har ju en period där på försommaren och sen vår där det mesta växer. Och då försöker väl kockteamet skjuta och skörda så mycket som möjligt. Men det tar fruktansvärt mycket tid och man får nästan ingenting för tiden man lägger ner. När man hör i örat, vi får ju kommando, när man hör vår bildproducent, det bara sladdrar lite på kommandot, då ser man att det är god mat. Om du suger på att käka. Så du gör gott intryck så här i tv-debuten? Ja, det är super. Och ni har inte kommit till desserten än. Nej, herregud. Inte du heller. Men det bästa vi hinner inte det nu, men vi tar det nästa alltså, gång. Titta här. Ja. Kan det bli bättre på en fredag? Yes. Ah, vad gott. Det hade blivit snyggare. Fredagsmys alla boden där. Vi går och käkar lite, får vi se om vi blir tysta. Maja också, välkommen. Tack så mycket. Temat för dagen är ju norra grejer. Ja, och har du några kvantitet. Drycker? Ja, mycket. Vi får applådera Sebastian. Din debut som Nysmorgonkock har ju varit fantastisk. Ja, men gud, tack så hemskt mycket, tack. Kan du snabbt repetera vad vi ska käka nu? Yes, först aptitretare, whiskygravad ren med pepparrotskräm och lingon. Förrätt, då är det en gacko-taco med björkgravad röding. Med föräldrom, gurka, rättika och picklad lök. Och sen varmrätten här borta har vi älgkalvbiff med karamelliserat äpple. En stuvning på brysselkål, mandelpotatis och sidfläsk. Och så desserten avslutningsvis en... paj med äpple och hjortron. Och lite rostade mandlar och äppelchips. Alltså redan på det här teoretiska stadiet så är man hänförd. Det känns som vi överlever, eller hur? Ja, utan krångel och jättegott. Ja, men det är så okörvigt, förståeligt, det är som rena smaker. Okörvigt är ett bra ord, det ska jag börja använda ofta. Ja. Här får du lite okörvigt, jättegod mat. Det kommer att okörvigt kunna slinka ner. Ska vi, börjar vi med dryckerna i själva förrätten och ja, exakt. Arbeta oss jag framåt? Tänkt, precis, jag har tänkt så här. De två första dryckerna har jag tänkt både till faktiskt ren och till tacon här. Och där är vi ganska klassiska. Jag har tagit med mig en norrländsk akvavit som också heter Norrlands akvavit. En produkt som jag tror många har känt till och provat. Väldigt härlig typ av snaps. Och lite också, och en vanlig lager som också då kommer lite mer uppåt ifrån. Och det här är väldigt klassiskt. Man dricker mycket det här där, men också det här är ju vår tradition i Sverige överhuvudtaget. Men sen har ni hållit bättre på traditioner helt enkelt än vad vi har gjort i Stockholm. Här är vi ju influerade mycket mer. Sen så dricker vi, alltså alla dricker ju vin idag, men traditionellt svenska drycker egentligen. Ska jag lägga upp lite mat så du får smaka? Det häftiga med gammel Norrlands är ju att det är... O.P. Andersson, fast lite sherryfatlagrad. Vilket ger en väldigt härlig twist, tycker jag.
Ganska så här smakrik liten... Bra val, Maja. Mm. Och då kör vi tacos, för det är också då lager och snaps. Ja, och roligt också faktiskt att, att prova lite sprit till mat och inte bara göra det på våra traditionella midsommar och till sill och så, utan även... här kommer en tallrik till. Vad börjar vi med för någonting? Alltså, vilka kombinationer tycker du? Jag tänker att börja gärna med både renen och prova tacon till då den första lagen och till snapsen. Så de två första produkterna kör vi tillsammans där, som jag tror kan funka bra. Sen tror jag i och för sig att de två nästa produkterna kommer funka till renen också. Men där kan man prova sig fram lite. Ni, ser, ja, ni har ju buffé idag. Det är ju trevligt. Vi byter. Dryckesbuffé här på fredag. Ja, vi kör på. Ja, det tar vi ju. Okej, då kör vi då. Va? Cheerio. Mycket bra. Jag känner liksom redan hur skogen börjar växa upp här runt omkring mig och suset och av björnen. Men vad är det de andra dryckerna då? Ja, det finns ett fler glas. Mm. Det tar nästan aldrig slut. De två nästa glas, alltså de två mittenglasen kan man säga, där har vi produkter som är hjortronbaserade. I det första glaset har ni en hjortronöl. Och då också har, den är inte söt, utan den är ganska bra syra snarare. Men man får ju en liten sån känsla av sötma när det är någon typ av frukt i, som man ändå känner i ölen. Och den inspirerar lite. Och där är tanken då att det ska knyta an till varmrätten på ett annat sätt. För att vi ofta till vilt kör med typ någon äppelmos. Men det är ju inte öl smaksatt med hjortron, utan det är ju en hjortronprodukt så att säga, eller? Alltså det är en öl som man då använder hjortron i processen när man gör öl. Mm. Så man låter den ligga med, vilket gör att man får lite hjortronsmak. Är det någonting du skulle servera till? Alltså den var ju ruskigt god faktiskt. Väldigt så hög syra. Varför inte? Ja. Vi får syriga snabbt ta desserten, för den har vi inte pratat om. Nej, då är det en kompott med hjortron och äpple. Som är ganska syrligt med citronskalet i citronjuice. Mm. Den är bakat med en vanlig smuldeg. Sen på toppen så är det ett krispigt äppelchips och rostad mandel. Oh. Och vi tar jättegod. Lite issidor till den då. Ja, och det är sista glaset här, en issida. Den glaset vi snabbt gick förbi där, det är faktiskt en hjortronläsk som också är supercool. Mm. Och sista glaset, där har vi en issider som kommer upp från Norrland också, som är jättegod. Då testar vi. Oh, bästa fredagsmyset. Sebastian, tack snälla för att du kom förbi och visade delikatesserna från Trähotellet uppe. Tack för att jag fick komma. Herregud alltså, det var vi super. Ses, vi ses igen nästa vecka. Ja. Ha en riktigt trevlig helg. Tack för att ni var med oss. Hej då. Tackar.